kartan som jag har framför mig så är det tvärsvart, jag ser ingenting. Jaha, då har vi lagt ut från Henån. Vad har vi för målsättning? Målsättningen just nu är Cuxhaven i Tyskland. Via Kielkanalen. Det är alltså från vårt sätt andra sidan Danmark. Och en hygglig bit in i Tyskland till och med. Jajamän. Och färdvägen är väl som vi hittills har planerat i alla fall. Huvudsakligen på svensk sida tills vi kommer långt söderut. Malmö alternativt ännu längre söderut om typ Höllviken eller något sånt där. Och sen gå över till Holtenau. Norra inloppet på Kielkanalen. Tror du? Vi vet inte riktigt. Det är lite mörkt. Det är djur i vattnet! Stora! Vi har konstaterat att vår inledande färd inte bjuder speciellt mycket vind. Någon enstaka sekundmeter. Så segling tillåts inte med tanke på att vi har begränsat med tid. Vi har 18 dagar ner till Cuxhaven och tillbaka. Vi har nu efter en lite halvdramatisk tilläggning kommit till Donsö gästhamn. Det var lite svettigt att lägga till, eller ja, det var jag som la till. Jag är inte jättevan vid att göra det och det hjälper naturligtvis inte när backen slutar fungera. Så att ja, vi har tagit i bryggan med nosen. Ingen större skada, ingen skada alls egentligen skedde. Det gick ganska sakta, men lite smått nervöst var det. Så här sitter vi nu och nu har precis pappa packat ner sjökorten här. Men här sitter vi alltså med varsitt vinglas, en vi förberett här. gästhamnsguide och lite sjökort. Vi planerar den kommande resan ner till Cuxhaven. Så att så ser läget ut just nu. Alltså vi är inte riktigt säkra, men vi tror att vi har hittat det lokala matstället. Kanske en pizzeria eller någonting sånt där. Vi ska se vad den heter. Öppet är det i alla fall.
Vad är det här? Det är pizza. Kolla, kolla. Här finns så här riktigt goda grejer. Ja, nice. Är du sugen på det eller är det taco som gäller? Nej, tacos. Det blir tacos idag. Taco. Taco, taco. Arriba, arriba. Taco sista. Ja, precis. Vi kör en tacotista. Är det glass nu? Jag tror det. Jag ställer upp alla dagar i veckan. Vi har gått in på den lokala pizzerian här i Glommen för att beställa en varsin glass. Lite oklart, de har under tiden som vi har väntat här nu så har de hunnit med att göra typ 2 pizzor och 3 kebabtallrikar och vi väntar fortfarande på våran glass. Så att jag vet inte riktigt vad det är vi har beställt. Vi får se om en liten stund här. Ja, efter mycket om och men så har vi fått våran glass nu i alla fall. Inga konstigheter. Är den god? Helt okej. Helt okej. Mycket bra, mycket bra. Vad är det för dag idag? Jag vet inte. Tisdag är det. Vilken sorts tisdag? Taco-tisdag. Det är taco-tisdag idag. Taco-tisdag. Idag är det taco-tisdag. Taco-tisdag. Vi är jätteduktiga på att göra sån här... Den är nästan hel. Det är bara ett litet hål. Det beror på från vilket håll man ser det, skulle jag säga. Men Alltså, men ja, vad spelar det för roll egentligen? jag försökte. Är det inte gott ändå? Det är jättegott ändå. Jag tror det, va? Mycket bra. Ja. God morgon. God morgon. Eller... Nej, så här kan det se ut. Enkel frukost. Knappt mer än nyvaknad. Solen lyser som sagt. Eller det sa jag inte, men den gör det i alla fall. Om det inte blir mycket vind idag heller. Motorn går hårt. Men vad gör vi? Vi måste ju ta oss dit vi ska. Så att, Ja, Helsingborg idag. Ja, tanken. vad sa du? Helsingborg. Helsingborg, precis. Det är väl en hel dags motorgång för att hinna dit. Dessförinnan pratar med Mastervolt för att se om de vet något mer om våra strömavbrott som vi har lite då och då. Det blir nog en bra dag. Så det tror jag. Ja. Sitter i telefon med Mastervolt som ska försöka fixa våra batterier. Hoppas att de löser det den här gången. Jag har precis lagt till i Scanör och återigen en lite halvdramatisk tilläggning då vi tappade den här gången inte bara backen utan även framåtdrift. Så vi hade praktiskt taget ingen motor när vi la till. Ingen
större skada skett sådär och tilläggningen gick trots allt väldigt bra. Vi fick lite hjälp på bryggan och sådär. Men det här är faktiskt ganska allvarligt. I synnerhet om vi tänker på övergången som vi ska göra till Tyskland imorgon. Fortsätter det så här då kommer vi förmodligen inte kunna göra det. Det är jävligt tråkigt. Så nu sitter pappa i telefon med grabbarna från varvet hemma och försöker se om de kan lista ut vad som är fel. Statusen just nu är att vi sitter praktiskt taget fast i Skanör. Och med det menar jag att vi har ingen motor. Och planen var att vi skulle åka ut som imorgon förmiddag, men som läget ser ut just nu så blir vi sittande så här. Vi har en kille som har kollat på motorn lite hastigt under kvällen, som ska tillbaka till sin firma och se om de har tid för lite akutjobb, om det går att fixa. Det är inte särskilt troligt att de faktiskt kan laga det som är felet, för det saknas förmodligen reservdelar och allt möjligt. Men det är där vårt hopp sitter just nu. Skanör. Ser ut som värsta rivieran. Och det är gott om folk. Social distancing är lite på gränsen nästan. Men hot som attan. Och vi ligger fast i hamn. Inte skitbra. Vädret börjar göra att det är lite behagligare temperatur, eller lite behagligare, det var gott innan också, men lite väl varmt. Det fläktar lite. Och vad gör vi då? Geocache! Yay, geocache! Fantastiskt sätt att upptäcka ställen. Områden, natur, runt omkring. Absolut. Har verkligen, det var flera år sedan jag gjorde det, höll på med geocaching nu, men jag har varit på ställen där jag förmodligen aldrig hade besökt annars, och flera av dem har varit jävligt trevliga. Så att i Skanör har vi nu redan tagit 2 stycken och är nu på väg för att hitta en tredje. Det här är förmodligen ett våtmarksområde, men det är också en golfbana. Plus att här säger våran lilla app att det ska finnas en cache. Och våran skattletare Diddy, expert på ämnet, sedan många år tillbaka letar febrilt. Beskrivningen på själva gömman är annan. Väldigt tydligt vad det kan vara för någonting. All right. Var peka? Ner, här, i marken. Ser du den? Kanske. Det var den. Det såg ut som en sten och nu ser ni att det är det inte. Det här är, ni förstår. Alltså, det där var ju jävligt Sigfimpen, den var ju bara tråkigt faktiskt. Fy fan, det där var minuspoäng. skit. Det är någon tok som har stoppat dit det, som har hittat den förmodligen. Alltså seriöst, den är ju grymt fräck. Och så här ser behållaren ut. Och för den som inte är invigd i geocaching kan vi då säga att i den ligger det som ni ser en liten lista. Där man ska skriva upp datum och sitt nickname. Och sen så registrerar man att man har hittat den på appen. Och så vi är ju helt klart inte först och har hittat den här. Nej, det är många som ni ser. Men det var ett tag sedan som någon hittade den senast.
på de tidigare vi har kört idag har ju faktiskt några hittat som igår på andra ställen. Men nu ska vi skriva. Sista kvällen i Skanör, vi chansar på att lämna imorgon bitti. Så håller vi tummarna för att vi kan landa där vi behöver. Skål! Alltså, försök bara lyckas med det. Det är den enklaste sättet. Det är ju hopplöst där. Det är klart det är. Du får be om dem. Alkoholmissbruk. Tyvärr. Då har jag tänkt säga skål i alla fall. Skål då. Tjo. Nu är det gott.